Legenden talar om en rot till onda krafter. Och om en härskare, fruktad av alla, berusad av mörkrets makt. Det som gjorde motstånd dräptes på det mest brutala av vis. Men till sist mötte härskaren sina övermän. En desperat allians av krigsherrar och kyrkans män stod efter hård strid som segrare. Allt som inte brann av honom var den här roten. Nu ska den låsas iväg, bort från människans åsikt.